Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och videon där vi ska prata om Fenty Beautys senaste släpp, Skin Tint. Det här är alltså deras Ease Drop Blurring Skin Tint och det här är Fenty Beautys senaste lansering. Det här är en, enligt Fenty Beauty själva, en mångsidig produkt som ska ge ett no makeup makeup look liksom feel. Den ska också vara väldigt mångsidig och den ska kräva minimal ansträngning, så det här ska tydligen alltså vara väldigt väldigt enkelt. Finns i 25 anpassningsbara nyanser, står det på Sephoras hemsida, där Fenty Beauty är ju exklusivt Sephora. Den här kostar 339 kronor och det är 32 ml i den här, så strax över standard på marknaden skulle jag säga. Det står då så här om den, att den har en omedelbar utjämnande bättre hud i 25 flexibla nyanser. Täckningsgraden går att variera från lätt till medium med långvarig och hållbar täckning. Den har en Hydra Blend komplex för en återfuktande men ändå utsuddande effekt. Den ska vara helt slät i konsistensen och lägga sig som ett skikt på huden. Är fukt, svett och vattenresistent, går att applicera med fingrar eller borstar. Jag kommer att använda fingrarna. Jag tycker att grejen med en skin tint är att det ska vara väldigt enkelt och det ska gå väldigt fort. Och jag är en person som svettas ganska mycket och jag vill att grejer ska hålla ordentligt på huden under typ sommaren och så. Men vi ska alltså hoppa in i den här lilla busen. Jag har valt färgen 3 som då är deras Light with Warm Neutral Undertones. Det är för att jag hoppas att den här är varm nog och mörk nog att jag kan fortsätta använda den här nu hela våren och hela sommaren. Superfin ser den ut. Jag älskar förpackningen, väldigt minimalistiskt men ändå väldigt Fenty. I really like it, och som sagt 32 ml är strax över standard. 30 ml är standard på flytande foundations etc. Jag tycker att färgvalet är bra, det är 25 nyanser, det är ungefär lika många i varje 4 block, alltså fair to light, light to medium, medium to dark och dark to deep. Svårt att säga, jag har inte sett de här färgerna IRL, så jag gissar bara utifrån bilder, men jag tycker att det ser väldigt lovande ut. Det här är en lätt produkt som sagt, så den behöver inte ha 50 färger liksom, utan den kommer antagligen att utjämna sig ganska trevligt. Om ni undrar varför jag har väldigt strikta lockar så har jag inte borstat ut dem än. Jag har testat den här nya idag, det här är Remingtons senaste släpp. Den har jag testat i håret idag, men, låt oss se. Ni kommer få ett wear test med den här givetvis idag, men låt oss börja applicera. Färgen ser perfekt ut, lite för mörk just nu och väldigt varm, precis vad jag ville. Jag kommer bara lägga ut lite grann, det här tycker inte jag är jättemycket. Och sen så kommer jag börja bara ta mina händer. Om ni undrar vad jag har på ansiktet under det här, så är det Fenty Beautys egna, eller Fenty Skins egna Hydra Visor, som är deras återfuktande SPF. Den har jag, det är den enda jag har på mig under, ingen primer, ingenting. Wow! En skin tint är nästan alltid väldigt lystergivande. Den här ska vara mer av en velvet finish, färgen är precis vad jag vill ha den. Finishen på den här är alltså mer av en velvet finish, vilket gör att den kommer antagligen att hålla bättre på huden än en mer lystrig produkt. Den ska vara utjämnande och väldigt enkel att applicera. Och jag tror, speciellt när vi har lite bråttom på sommaren och så, att fingrarna is the way to go, och den applicerar jättefint på huden. Jag kommer att visa er hur allting ser ut lite närmare sen. Jag tar lite till, inte alls mycket, här uppe i min panna. Älskar färgen, är perfekt för mig. Den är liksom typ en tredjedels nyans för mörk just nu. Och det är jättebra, för då kan den ju fortsätta att funka för mig lite senare. Även om jag är inte så mycket ute i solen, så är jag givetvis ute en del i solen, för att jag har ju hund och så. Om ni undrar vad jag har på ögonen, så har jag Urban Decay's nyaste palett. Det kommer som ett litet Instagram-inlägg i veckan här. Vad jag har, tycker om den och så. Okej. Den har mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Jag ska se ifall den nu går att bygga upp här på kinderna. Jag tar bara jättelite till. Vi snackar bara droppar. Jag ska bara se. Jag har lite mer rånan här. Jag ska bara se om jag kan bygga upp den utan att den kakar upp sig. Okej. Generellt så har den här fått lite kritik, för den har fastnat väldigt mycket på torra fläckar.
Och jag tror att jag har nu crackat koden varför en del människor inte tycker om den och varför en del tycker om den. Jag har en torr hudtyp som generellt är ganska normal så länge jag tar hand om den. Och jag har haft en väldigt fin hudvårdsperiod nu. Min hud är väldigt fin. Jag har inga torrfläckar förutom mina eksem, men de är på ögonen och precis runt munnen. Nu har jag också lite munsår igång. It is what it is. Men jag tror att om man är yttorr, alltså med andra ord, man har en oljigare hudtyp, men man är helt enkelt uttorkad i huden, den behöver alltså mer fukt, då tror jag inte att man kommer tycka om det här, för då tror jag att det kommer synas väldigt mycket hur att den är torr. Men jävlar vilken fin finish den har. Jag ska visa er hur den ser ut lite närmare. Och med lite närmare menar jag extremt mycket närmare. Kolla här. Jag har det också ganska mörkt med flit. Det gör att jag ser lite mer gul ut än vad jag är. Och som sagt, det är för att ni verkligen ska se hudtexturen. Alltså ni ser verkligen min textur i huden och typ de rödgrejerna. Det här är en skin tint. Det är inte en foundation. Vilket alltså betyder att den ska inte täcka allting i hela världen. Det är inte det jag vill. Om man har till exempel som mig så här rött och man vill täcka det, lägg ett tunt lager med concealer först, låt det sätta sig lite, sen lägger ni på en sån här produkt. Och då rekommenderar jag pensel eller att klappa in så här. Om man har mer täckning. Den har fin lyster, men den ser väldigt naturlig ut i lyster. Det ser ut som hud, tycker jag. Jättefin verkligen. Mitt första intryck är jättebra, den sitter skönt på huden, jag har verkligen hittat en perfekt färg, precis som jag ville ha. Sitter jättefint, sitter jätteskönt, kliar ingenting, sticker ingenting. Gillade hur jag applicerade den, jag gillade allting med den hittills. Så det är lite ovanligt att jag inte har någonting att gnälla på. Jag har som sagt torrare partier runt mina läppar, inte ens där klingar den. Jag tycker att den täcker hög medium, eller hög låg, alltså förstår ni, det blir nästan en medium täckning. Med andra ord, den kommer täcka allting, alltså vill jag så tror jag att jag hade kunnat täcka råda den här med. Men jag ska ändå ha lite concealer under ögonen, så jag tänker att jag täcker lite grann om jag vill det. Den har jättefin lyster, som sagt det enda jag har under är ju Fenty Skins egna solskydd. Så den har lite lyster i sig, men inte jättemycket lyster liksom, utan bara... Ja, jag tycker att den har en fin velvet finish. Det känns inte som att du behöver pudra eller någonting. Men den känns ändå lite kladdig liksom. Så jag går och gör resten av allt mitt smink. Jag ska borsta ut de här lockarna och lite så. Sen får ni se hur det ser ut innan ni får wear test under dagen. Så, nu har jag på mig resten av sminket. Jag har Tarte Shape Tips Ultra Creamy på mig. Jag tog lite Hourglass löspuder. Jag har Jouer's bronzer. Jag har Mary Luminizer har jag letat fram i mina ägor. Och sedan har jag en av de bästa grejerna från i år, eller talat, de här lifterglossen ifrån Maybelline. Det här är i färgen Amber, så fin, 007. I love it, jag känner mig så fin, min hud är sjuk, den är så himla fin. Det ska bli jättekul att se hur den här ser ut under dagen. Jag kommer ge er några check-in så att ni får se hur den beter sig. Okej! Jag tänkte att jag filmar lite med min telefon så att ni får se min hud lite. Det har gått ungefär 3 timmar. Så det jag spelade in, för det första så älskar jag lockarna i mitt hår alltså. Men det har inte med den här videon att göra. Allting ser jättefint ut, jag tror inte att det har förstört någonting. Då har jag ändå haft solglasögon och massa annat på mig. Så det känns ju förvånansvärt väldigt bra. Den sitter väldigt fint på huden. Så 3 timmar in, mycket bra. Hej på er, nu har det gått 6,5 timmar tror jag ungefär. Sedan min första check-in och sådär 3, snart 4 timmar sedan... Förra check-inen som ni fick lite via min telefon och mina fransar börjar bli tunga nu, jag börjar redan bli trött, klockan är ganska mycket. Men det ser riktigt fint ut hörni, alltså verkligen oförskämt fint, det måste jag säga. Jag tror inte att det blivit några större problematik. Släppt lite grann runt näsan, jag har varit borta på affär en stund så jag har haft munskydd på mig en stund. Inga större grejer som sagt, lite på näsan men inte mycket. Och jag har också fräst näsan några gånger, ni vet, pollensäsongen är igång nu. Så, man är lite snorig. Annars ser den typ perfekt ut, den är så fin. Alltså verkligen så fin. I have no complaints. Ja, jag tänker att vi kör en lite kortare check-in och så får ni ytterligare en check-in om jag gissar. Jag ska försöka hålla ut ungefär 3 timmar till. Jag ska städa lite nu, jag och Halle sen ska gå ut, vi ska laga lite mat, etc. Och så får vi se hur den ser ut om några timmar till. Okej, nu har det gått 9 timmar. Jag vill börja med bara att ta av de här för att jag håller på att dö av
trötthet på mina ögonlock. Vi ska prata skin tint ifrån Fenty Beauty och oh my god alltså. Holy shit, alltså jag trodde inte jag skulle tycka om den här så mycket som jag gör. Det här är antagligen min favorit skin tint hittills. Jag har ju testat ganska mycket såna här typer av produkter på senaste. Jag har älskat Milks variant, jag älskar Hydromaniacen ifrån Urban Decay, som i och för sig jag tycker det är mer av en foundation, men jag har använt skin tinten ifrån Glossier massor. Den här är så unik för att den är inte lika glowy som de andra, men jag känner mig inte matt. Den sitter helt fantastiskt bra och den har verkligen, du vet, det känns som att jag har ett filter på huden. Och den har suttit så bra, bäst av alla de jag har testat på senaste. Och det tror jag är för att den är lite liksom mattare än vad de andra är, utan att på något sätt kännas torr eller stram. Och som sagt, jag använde endast den här under som primer liksom eller så. Så jag är mycket imponerad, jag kommer definitivt att fortsätta använda den här kombon. Absolut. Så jättekul, jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så blir det massa roliga videor framöver. Hejdå!